Skola. Och det ska vi ha nu. God morgon och välkommen. Hej. God morgon, tack så mycket. Välkommen. Hej. Hej. Jag är kallt ute. Som är läkare och lite av en köldexpert kan man säga. Du har ju forskat just på det här med kyla. Ja, på nedkylning av skadade personer vid olyckor, precis. Ja, vi börjar med klädråd då. Ja. Har du generella sådana? Ja, jag tycker man ska... Innan man går ut så ska man ju titta, vad är det för väder ute? Hur kallt är det? Och framförallt blåser det också, för vinden har en stor kylande effekt. Ja. Och sen ska man klä sig i lager på lager. Det är ett bra tips. Så att man börjar med något kanske tunnare underställ som vi har här borta. Mm. I syntet eller ylle, framförallt bra material. För bomull kan kyla ner när det blir fuktigt. Så att det vill man inte ha närmast kroppen. Mm. Utan något tunt underställ, och sen så bygger man lager på lager. Man kan ha någon tjockare tröja också om man behöver det. Och sen har man något vindtätt ytterst då. Det kan vara syntetplagg, men det kan också vara tätvävd bomull ytterst. För det är en bra vindtätt på vintern. Och så får det inte sitta för tajt, eller det får inte sitta för tajt, precis. För det som värmer är inte egentligen plagget i sig, utan det är luftlagren som man skapar mellan de här lagren. Så att det ska vara stort och rymligt, och det får gärna inte vara några glipor i midjan och gå ner ordentligt vid ärmsluten och sådär. Otroligt svårt att få min 15-åring att förstå detta. Ja. Är det så som man har lärt sig från när man var liten? Fötter och huvud är det viktigaste. Ja. Händer kanske också. Händer, fötter, huvud är ju känsliga kroppsdelar som man måste tänka lite extra på att skydda. Och där får man ju också gärna tänka lager på lager. Man kan ju ha en tunnare sån här... skidhandske ytterst kanske, och den funkar bra om man rör sig och är aktiv. Om man stannar kanske man vill dra på den här då, som har en vaddering invändigt och ett ordentligt skal, så blir det varmt och så är det vintet. Och så kan man ju, om man går upp på farmors vind, kan man hitta ett par stickade sådana här handledsskydd som man kan dra över och täta ordentligt. Mm. Barnen då, hur klär vi dem? Vi klär dem på samma sätt. Det jag tycker man ska tänka på, som jag lite grann ser ibland, är att barnen blir oftast för påbylsade. Och då kan de inte röra på sig, då blir de svettiga, och när de sen orkar inte liksom springa och åka pulka riktigt, då kyls de ner och blir stående. Så att klä dem gärna lite sådär lagom tunt, och sen så får de röra på sig istället. Mm. Och ska man stanna, då får man bylsa på dem lite mer. Hur känner jag att de håller värmen då? Kan jag kontrollera det på ett enkelt sätt? Ja, om det är riktigt små barn som man inte kan prata med, då får man ju känna med sin egen hand, bar hand, och på deras hud, kanske in under kläderna och känna hur känns det. Och ligger de i en barnvagn, så bylsa inte på dem för mycket, utan ha gärna istället en tjock åkpåse, kanske en filt runt den, och sen så att du kan komma in med din hand och känna på barnets hud. Ta av kanske vanten och känn på händerna, för att om händerna börjar bli kalla, då är det ett första tecken på att barnet håller på att bli lite för kall. Det är ett bra tips. Jag åkte skidor en gång för många år sedan, och det var minus 25 eller något sånt där. Och mössan satt på halva örat. Då blev de här örsnibbarna blev helt kritvita. Ja. Och då är de ju skadade. Ja. Och sen fick jag brännsår. Och varje år när det är kallt så kommer det där tillbaks. Ja. Är det normalt? Ja, tyvärr så är det en del i fenomenet med att man får kylskador. Man ska vara väldigt observant på de första symptomen, så att man kan motverka dem innan det går så långt så att man får då... Vilka är första symptomen då? Första symptomen är att det börjar sticka och pirra lite grann. Lite domnad känsla kanske då i örsnibben eller i nästippen eller fingrar och tår. Om det sen går över till mer smärtsamt, då börjar det bli fara och färde. Och om man tappar känslan, så att det kanske helt plötsligt känns bra igen, då är det istället tecken på att nu har det gått långt. Oj då. Och då kan man få en allvarlig skada som blir bestående. Så att vid första tecken sådär, så stanna, sök skydd, och så får man försöka värma då örsnibben eller näsan, kinden med hud mot hud så här. Oftast det bästa, man kan stoppa handen i armhålan, en kamrats fot mot magen eller i armhålan. Förr i världen sa man att man skulle göra en snöboll och gnugga på näsan. Ja, det ska vi inte göra. Det är fel, va? Ja, vi ska inte kyla ytterligare, och snön kyler ju. Och vi ska inte heller gnugga, för att det bildas iskristaller i huden när den fryser. Om vi då gnuggar, så gnuggar vi sönder hudcellerna så att skadan blir värre. Så inte gnugga, utan bara stilla, värma, hud mot hud. Ska jag ut och åka bil, så är det viktigt att tänka på några saker också. Ja, man ska ju alltid tänka sig för när man ger sig ut i kallt väder. Vad ska jag göra? Kan jag bli stående någonstans? Kan jag behöva liksom lämna mitt fordon? Måste jag gå någonstans? Har jag batteri i telefonen? Finns det bensin eller diesel i bilen så att jag kan hålla motorn gående? Och sen får man gärna ha lite förstärkningsplagg. Man kanske inte gärna sitter och kör bil i dunjacka och skoterkängor, men det är bra om man har det bak i bagageluckan så att man kan ta fram när det behövs. Mm. Har du det? Jag har det om jag åker norröver, ja. Mm. Samt spade. Samt spade, absolut. Samt kaffe. Ja.
Och när vi pratar om skor då, så vill jag slå ett slag för att de får ju gärna vara stora också, vadderade kanske, två nummer större än vanligt, så man får i då extra sockor så att man kan byta sockor. För man blir lätt lite svettig om fötterna, och har man varit inne så här en hel dag sen går ut, då fryser man snabbt om fötterna. Så innan vi går hem idag en sån här dag när vi varit inne, så byter vi sockor, ta kanske ett par nya skor, då håller vi värmen bättre. Bra, de här var bra, de som är lite lösa här. Det var bra raggsockor. Ja, fina. Tack snälla Otto, ja, tack så mycket. Vet vi. Då